Det här rummet som vi är i nu, som ligger längst bak i Björna kyrka, det kallas för brudkammaren. I det här rummet så brukar dopfamiljen eller vigselparet vara innan gudstjänsten börjar. Det brukar vara många vigslar, dop och konfirmationer så här i den ljuva pingstens tid. Har du tänkt på att barn som döps har en för lång klänning? Det är en symbol för att barnet ska få växa i sin tro. Till konfirmation så har man en kåpa som är lagom lång. Då har man vuxit i den. Konfirmationstiden är unik med gemenskap, samtal om livet, om tron, bön och andakt blandat med lek och bus. I vanliga fall samlas hela tjocka släkten till fest och glädje med de som konfirmeras. Man kanske åker långt för att vara med på den högtidsdagen. I år är det annorlunda. I vår församling har man valt att ungdomarna konfirmeras en och en, med bara den närmaste familjen med på plats. Så här står det i handboken. Konfirmationen bekräftar för oss Guds löfte i dopet. Vi får bekänna vår kristna tro, be om den heliga andens ledning och sändas vidare i livet, kallade att vara Jesu Kristi lärjungar. Stora ord. Och det är en stor dag, även fast det såklart är ledsamt att vi inte kan samlas som vanligt. Jag tror att vi i denna tid, mer än någonsin, behöver den heliga anden, hjälparen, för att inte tappa modet. I evangelietexten säger Jesus så här: Men hjälparen, den heliga anden, som fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt som jag har sagt er. Frid lämnar jag kvar hos er. Min frid jag ger er. Jag ger er inte det som världen ger. Känn ingen oro och tappa inte modet. Vi är bara i början.
Låt oss be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och ge er sin frid och fred. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.